Linköpings golfklubb har ju funnits i snart 75 år och det bästa med klubben är väl närheten. För mig har det varit väldigt viktigt med tanke på att om man har ambitionen och motivationen till att träna mycket så har man inte alltid haft möjligheten på grund av distanser till banan. Men här har du verkligen närheten. Vi som bara har tid att spela 9 år typ i veckorna, det tar oss bara 10 minuter upp hit så är man igång. Och det är ju en viktig faktor. Vi har en fantastiskt fin och välskött bana. Det är så bra kvalitet på hela anläggningen. De gör ett jättegrymt jobb, greenkeeperserna och personalen. Allt från restaurangen till shoppen och tränarna. Så det är därför man åker hit och trivs här uppe. Vi får ju så här års bra kritik. Jag tror att största delen beror på att jag och mina medarbetare, vi sköter den här banan som att det vore vår egen. Vi går inte hem förrän vi tycker att det är bra. Vi vill inte göra ett dåligt jobb. Jag har spelat ganska mycket och både landslag och Europator. Och jag vill berätta om det största evenemanget vi haft, och det var det som kallades CEO förut, Scandinavian Enterprise Open, som numera heter Nordea Masters. Det var jätteuppsving för klubben och även för stan, för det är nog det största internationella idrottsevenemang som vi haft i den här stan. Vi hade ju 7 stycken världsettor som var med i tävlingen, så att på den tiden var det ett betydligt bättre startfält än vad det var, än vad det är på Nordea Masters idag. Jag spelade ju landslaget då, så jag var amatör. Första året så ledde jag efter första dagen tillsammans med Ballesteros och Berna Langer. Kom på 23:e plats till slut. Det bästa golfminnet jag har från den här golfklubben är när vi spelade den årliga femmannascrammen på golfveckan. Det var första året vi var med och vi tog oss ända till finalen som går på det 18:e hålet där bästa lag från frontnian möter bästa lag från baknian. Vi hade ett bunkerslag för birdie på 18:e hålet och jag kommer ihåg hur Bill, alltså min morfar, gick upp från bunkern och tog ur flaggan med en stor publik runt den 18:e green. Och så la han undan pinnen och gick ner i bunkern igen för att sen sätta det bunkerslaget, vilket ledde till att vi vann tävlingen i sin helhet. Det är jättekul att hela familjen kan spela tillsammans, så vi får många härliga kvällsrunder här uppe på banan. Ja, då får man lite familjetid om man säger så. Nej, fy fan. Vad fan var du tvungen? Jättebra, Erik. Tack. Ja, kanon. Cut.